Lovisa och Bix Manello ta hem det fjärde loppet. Och ja, vi har bara kört ett par lopp, men jag törs säga att det här är en av dagens prestationer. Vilket intryck. Ja, men verkligen. Vilken häst. Och din första seger, hur känns det? Ja, men det känns bra. Vad hade du för förhoppningar på förhand? Ja, jag tänkte väl att jag kanske skulle ta mig till spets, men lite osäkert. Och sen så var det bara att köra där. Och hur kändes det under vägen? Ja, men det kändes ju väldigt bekvämt. Stort grattis. Tack så mycket.